Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster. Det gäller... jag vet inte faktiskt. Jag försökte att min mic är bajs idag, men det är för att det här är faktiskt min gamla mic. Min gamla nostalgimic som jag spelade in de första spårdelarna med och Alan Wake-serien. Men ja, det är lite nostalgi över det. Ja, det är så att min riktiga mic, den har inget stativ just nu. Så det är lite svårt att spela in med den, så det är därför. Men ja, vi fortsätter väl. Det är så här att mitt inspelningsprogram kraschade sist jag spelade här. Så det var därför det avbröts lite mitt i så här. Men jag har byggt klart den här i alla fall. Oj. Burn Carousel. Ett halöget. Det var ju kul. I alla fall, jag har byggt färdigt den här. Med lite power där och så. Över ett hoppton och så med. För att utvidga lite, eller utbygga. Så är det heter. 40 måste vara i poolkomplexet. Men det har vi väl infunnit tycker jag väl. Ändå. Det låter rimligt. Ja, det har vi nog infunnit. Det är bara att öka tiden lite tror jag. Det kommer liksom folk hela tiden. Det är ju fler som går in än ut tror jag. Jag vet inte. Vi säger det. Vi säger det. Okej, du. Nu går tiden fort. Okej. Men jag ska nog göra en ny attraktion av något slag. Hur mycket pengar ska jag ha? Ah, shit, alltså. Det är... ja, men vi bara bygger där så... till slut så... kom vi dit. Förhistorisk bas 3 meter. Nej, tack. Jätteurskana. Nej, tack. Finns det inga roliga? Piratskepp har jag där. Ja, men det var det jag byggde där. Just det. Någonting måste jag inte ha. Flygande matta har jag inte. Det låter ju kul. Den har vi mitt i här. Nej, den har vi inte alls mitt i. Den har vi här. Här ska jag ha flygande mattan. Lite alla din känsla. Vi kan ha den här kullen här. Så får man göra en liten tur till den där. Tror jag. Det är lite kul. Om vi sätter den där. Och sen den där. Så. Jag undrar om det här kommer gå nu. Jag vet inte. Men vi testar. Så. Okej, det kommer inte gå. Vi får nog bygga ner den lite. Ny attraktion. Späckhuggarshow. Det är klart vi ska ha det. Så fort jag är färdig med det här. Nej! Vill du inte gå ner? Men du, om vi gör så här. Vi bygger ner den här. Sen sätter vi in till. Går det? Ja, det går under. Här simlar coolt. Det blir som 2 stycken här. Lite sådär. Ja. Du har erhållit en utmaning. Vilken attraktion. Det är dags för vilken berg-och-dalbana att utse årets temapristagare. Vi förväntar oss att vinna priset för längsta berg-och-dalbanan. Och vi har just fått veta att en konkurrent har slagit oss. Vi har 2 månader på oss att bygga en berg-och-dalbana som är minst lika lång som specifikation nedan. Vi får en massa gratis reklam om du lyckas. Minimal längd. 4002 feet. Ja, men det fixar vi. Jag ska bara bygga klart den här. Oj, vänta, vad gjorde jag nu? Raderade jag den nu eller? Det vet jag inte. Vänta. Ja. Okej. Ja, den är på. Okej. Tiden går fort alltså, men jag tror att... ja. 2 månader har vi på oss. Jag tror det är ganska lugnt. Vänta. Nu är det en normal gång. What? Nej, just det. Vi ska ha en kögång här. Safari-tåg. Vi kan ju göra safari med ju. Jag har ju Wild installerat. Det glömde jag. Här. Klart vi ska göra det sen. Men först ska jag ju sätta ut den här. Vilken är det? Äventyr här. Jag tänkte göra en liten sån här faktiskt. Så får man en liten bergshike här. Så jag kan bygga upp den lite. Oj shit. Där. Okej, får man en liten hike upp i bergen här. Kolla hur långt den ska gå. Där. Så. Sådär. Så någonting. Det var ju perfekt. Så öppnar vi den. Och den kan vi ju... bara 10-20. Okej, det blir bra. Insektshus. Det vill jag nog inte ha just nu. Men det var ett bra förslag. Väldigt bra förslag, men det är ingenting jag skulle vilja satsa på nu, va? Okej. Då har vi den där.
Det är ju gött. Men då blir det säkert mindre i poolkomplexet bara för det, men... Ja, det kommer mer besökare totalt också. Så det är lugnt. Okej, här skulle du kunna ha någonting. Bara här, typ. Någon lugn attraktion, typ. Insektshus. Ska vi ta insektshus? Vi gör det. Jag tycker det. Vi sätter den här. Det är vid toan, sådär. Jättebra ju. Så. Måste vi ha en gång ner med, men det fixar sig. Renaste park. Det är bra pris att ha. Om vi gör så här. Så. Så. Så räcker inte den ända ner. Det är ju typiskt. Varför? Ah, vad dumt. Okej, vi kan... What? Ah! Vi har klart lärlingsnivån. Nice. Minsta, men jag uppnådde ju inte minsta parkvärde. Gjorde jag det? Ah, okej. Okay. Ah, nej. Jag utför aldrig den i tid. Den började av banan. Ah, ja, det är lugnt. Vi fixar det här. Jag vill inte ha den där i alla fall. Det var ingen rolig. Det här kommer inte gå. Det blir en konstig kögång det här. Men okej, okay, vi kan göra ett steg till kanske. Om vi går upp här. Åh, shit, det här blir konstigt. Så går, vänta, nu. Nu! Kolla vad fin! Det är nästan som man ska ta ett kort på den. Eller screenshot eller någonting. Jag öppnar den först. Så. Det är en palm i vägen. Jag satt en palm där. Så. Så. Det var den. Kunde jag inte göra så här? Nej, jag kunde inte det. Okej, ja. Det gör vi så istället. Ja, vi ska inte ha en gång där. Vi ska ha... Så. Okej. Nu är den öppen där. Ja, nu är det bara att vänta. Okej. Vad har vi för personal nu? Jag måste kolla upp det alltså. För jag tror inte det är saknas lite personal. Mm. Underhållare. Var är han någonstans? Han är där. En haj. Vad cool. jag tror man kan ändra det här vilken man vill att han ska vara. Katte är of the tiger. Typ. Jag kan ändra färg på honom. Det är en sån där blå tiger. Grönaktig tiger. Den där. Det blev mer en leopard, men ja. En svensk tiger. Så, vi kör på det. Då är så. Alla de här glada med. Ja. Jätteränna. Det låter kul. Alltså, ska man ha en berg-dalbana med? Jag tycker ändå det. Det är nästan lite klassiskt. Man borde ha en berg-dalbana liksom. På nöjespark. Träbana. En riktig klassisk... träbana. Jag tror det finns presets som man inte orkar bygga, men ja, jag vet inte. Vad har man det? Finns här någonstans? Om man går in här... och sen... Just det. Och sen trycker man... Här! Okej, okay, så kan man välja här. Så mycket de kostar. Kostnad, okej. Okay. Jag är inte råd med den. Är de alldeles för dyra? Den är jag råd med. Den var lite mesig. De är så dyra. Ja. Jag vet inte. Är det ingen som åker den här eller? Några åker den. Eller inte, man åker ju inte ett insektshus direkt. Ja, ni fattar vad jag menar. Alltså jag vet inte alltså. Jag borde nog vänta lite ändå. Men jag vill ju bygga en. Men den kanske funkar den här. Ska kolla den här. 6 kostar de här. Okej, vi kan nog vänta på att de här blir klara. Eller alltså. Nej, vi köper liten bäst. Den var cool. Kan man välja här. Vad är det här? Trävagn med släp. Träbanevagn. Vagn. Trävagn med 6 säten. Vad är skillnad på dem då? Ja, ah, kan man zooma in. Oh, skit. Jaha, okej. Okay. Tur tar den, tror jag. Endast kostnaden då? Nej, det gör den inte.
Okej, då kör vi på den. Då så. Var ska den vara någonstans? Revolution. Det låter roligt. Det är väldigt mycket folk här och går nu. Vad är det inte så mycket folk? Här nere är det inte mycket folk. Då sätter vi banan här ju, så blir lite liksom... Vad ska man säga det? Nej, shit, vad gjorde jag nu? Vi kan riva hela huset. Jag gillar inte ändå. Jag gillar inte heller. Det vet jag. Det var faktiskt inte så fint att det stod där. Vårt hus, jag vill inte sköra det här längre. Sabotera det faktiskt med andra ord. Men det kunde faktiskt vara kvar. Jag kunde bara höjt den lite. Skitsamma. Nu tar vi bort den här. Det var ändå dags för att riva den här skiten. Den är för gammal för att leva. Men bort! Bort! Där! Sen den va? Kom igen! You can do it! Men vad är problemet? Det är bara att ta bort den här. Det är så svårt. Där. Kom igen. Där, så nu. Så. Jag får nog ta bort lite växt och så. Om man inte typ ställer upp den här lite. Ja, man kan faktiskt höja den över marken lite. Så kolla, om vi går... Vi kan göra så här. Då blir den lite höjd över marken. Vi kan ha den här ungefär. Där, nej. Där, nej. Där. Så! Va? Ni hade ju pengar. Vad snackade du om? Kostar 6000 nu plötsligt. Men skämtar du? Den kostar mer för ju mer man höjer den. Hörni träd. Jag är ledsen men vi måste göra oss av med det. Vad är det här för skit? Vad är det här för skit? Vet ni vad vi gör så? Så. Ta bort. Förlåt. Jag vill inte ha en. Där. Nu ska vi se. Okej, nu är de borta. Nu bygger vi denna eftertraktade. Jättefina bana. Vänta nu. Kostar det att ta bort nu med? Ja, men... hörni, vi får nog vänta, tror jag. Kommer inga nya? Det är öppet, för det guds skull. Man kan nog inte komma ut. Nej! Då är det så konstigt att det inte kommer någon folk. Men herregud. Ja, de kan nog gå ut i alla fall. Det såg inte så snyggt ut. Så här. Sådär. Men... Varför kan man inte komma ut? Det är ju bara att gå här, va? Det är inte så svårt det. De kommer ut i huvudsaken. Men att de kommer in är ju ännu viktigare. Om vi har något roligt stånd här, kanske. Något barnstånd. Vi har nog ingen, men här. Anpassa stånd med ett havla. Den står lite i luften, känner jag. Det ska vi nog ändra på. Vi kan ha den... Nej, inte alls. Ha den här. Nej. Här. Så. Nu ska vi se på grejer. Kan man ändra bild på den? Man kan välja bild så här. Okej. Nu vill inte jag att ni ska se med olika grejer här, men det antar att det är värt det. Bilder. Vad är bilder nu? Nej, vet ni vad? Skit i det. Ta bort den här. Ja, men det... Kan man sälja grejer i den eller? Vad är poängen? Vad är poängen? Man kan välja grejer. Gött. Pizzeria såklart. Pizzeria. Så var gött. Vi behöver inte döpa om den. Okej. Och så får man välja här. Så. Bort. Pizzeria. Hur är det här en pizzeria? Alltså seriöst. Var finns pizzan här? Det är intressant om de kommer och köper. Kom och köp mina barn. Här finns det pizza. Osynlig pizza faktiskt.
Ah, ja. Det blir nog bra. Ja. Vad finns det mer att göra egentligen? Mina pengar bara krymper och krymper. Eller har de blivit färre och färre? Jag fattar inte. Ja, det måste vara lönen till de som arbetar då. Den här parken är inte så omtyckt än någon. Alltså det är mindre och mindre folk hela tiden. Förstår inte vad problemet är. Varför är det ingen som... Min park går inte bra alltså. 100 måste jag på komplexet. Piratskepp har gjort ett nödstopp. Till undsättning! Vem är det som går? Det är han där. Rädda han i nöden liksom. Kolla här. Får han ta sig upp för trappan här. Kolla här. What? Vad heter stängslet? Nu bara för att den har kraschat och som den är. Som att någon liksom hinner snickra upp allt det där bara medan den... Ja. Nu är den öppen igen barn. Nu är det bara att komma. Åka. Men det är det ingen som vill. För att den har gått sönder tidigare. Och det är ingen som vill åka då. Jag förstår dem faktiskt. Men ändå inte. Jag fattar inte. Pengar bara krymper och krymper. Eller blir färre och färre. Vi kan göra någon mer attraktion här då. Men jag vet ju inte. Vad är det här? Lugna attraktioner. Jätteparis jul. Där får bli liksom vändpunkten. Det här nu hörni. Nu blir min nöjespark bra igen. När vi satt ut den här, jag lovar. Allting kommer bli så mycket bättre. Kolla här bara när jag sett ut den. Bara, vad billigare var den ändå. Paris ju borde vara dyrare igen. Det är lite så här ut över havet style på den här. Lite, vad heter det? Lite utsikt blir det. Coolt. Ah, ja. Så. Kögång. Q-gang. Den var lite felpasserad. Så här. Det blir lite som en liten spiraltrappa det här. Förstår ni vad jag menar? Jag säger spiraltrappa. Sådär. Men nu hänger den i luften. Det var lite overkligt. Så. Julångare. Det lät inte så kul. Julångare. Åh, herregud. Vad händer? Ja, kan jag så. Mycket gångar och så här, men det blir det ju. Så, titta här nu. Coolt. Men kolla bara här. Vilken utsikt det blir här liksom. Oj, oj, vad händer nu? Nu failade ju upp här kan man säga. Här liksom, tänk här längst upp här. Det är så himla coolt. Ja, det här är lite coolt faktiskt. Varför är det ingen som åker? Varför? Är det ingen som åker? Nu kommer det folk. Jag måste följa efter honom. Med min blick. Tills du dör. Tyvärr. Men så är fallet. Skulle kunna spektata den här. Åh. Nej. Jag vill. Nej. Nej. Det vill jag standardtid. Kolla här nu. Åh. Jag kan ändra så här med. Oj, oj. Åh, jäklar. Vilken utsikt. Kolla. Så himla coolt. Ja, men shit, vilken utsikt. Vad skriker han om? Det är kul här ju. Det är dit att han har utsikten då. Nej, men vad dumt. Jag tänkte att den skulle åka åt andra hållet. Då har man ju ut... Ah, ja, skitsamma. Det gör inget. Så man kan ändra färg på den med. Kolla. Åh, jäklar. Nu har jag bara 400 kronor. Jag kommer gå bankrutt. Det här var inget lyckat spel kan vi säga. Det är träfärger på den här tänkte jag. Inte spyfärger. Träfärger va? Får få lite sommarkänsla det. Det är någonting va? Sen så här med. Så får man lite bruna lampor va? Nu. Nu blev den fin. Kolla va? Perfekt. Spyfärg menar de. Det blir nog bra. Vagnlift. Ja. Mina pengar de blir färre och färre. Min tid blir knappare och knappare. Men mitt intresse för detta blir roligare och roligare. Antar jag. Ja. Ett träsk. Jag får tacka för att ni har tittat. Jag måste avsluta nu tyvärr. Men om ni gillar videon. Så gilla videon.
Om ni vill kommentera någonting så får ni kommentera. Och om ni vill dela med er utav videon till några vänner eller någonting, då får ni dela med er. Men ja, till nästa gång så säger jag hej då!